Mitt namn är Andreas och jag är 37 år. Och min familj är Magnus och Joakim och mammas hund Bonzo. Mina intressen är Rögle. Och jag blir jätteglad när de vinner och jag blir arg och besviken när de förlorar. När började Rögle spela första gången? 1932 bildades de och 1950 började de spela. Vilka färger hade Rögle förr i tiden? Grönt och vit och svart. I vilken stad spelar Rögle i? Ängelholms Catena Arena. Vem är bäst i Rögle? Kenny Jönsson. Varför är de bäst? Jo, för att de spelar så bra hockey, för att jag och Magnus åker in och tittar på en match. Vilken chipssort gillar du till ishockeyn? Sour cream. Vill du ha något att dricka till? Ja, cola. När har du känt dig modig? När jag är ute och går med Bonzo. Vem är Bonzo? Mammas hund. Varför känner du dig modig när Bonzo är med? Jo, för att han är min vän. Var är du ute och går med Bonzo? Här i Förslöv. Varför går du här i Förslöv? För att mamma bor här. Vad är att vara modig? Att göra någonting som är jobbigt.